Välkommen till LKAB i Malmberget. Vi har funnits här i över 130 år och utvunnit viktiga mineral som bygger vårt samhälle. Det här är anledningen till att vi är just Malmberget. Från berget utvinner vi och förädlar det här, som i slutändan blir till högkvalitetsstål som kan användas för att tillverka bland annat det här och det här. Men allting börjar med järnmalmen i marken, en mineralhaltig bergart som har lagrats och legat bevarad i miljoner år. Järnmalmen består till stor del av den magnetiska, närmast magiska mineralen, magnetit. Den utvinner vi. Malmkropparna löper som enorma ådror genom berggrunden vi står på. Mer än 1000 meter under markytan bygger vi hundratals kilometer väg och borrar och spränger för att utvinna järnmalm. Det gör vi med så kallad skivrasbrytning, en effektiv och säker metod som passar i vår gruva. Det första steget i brytningen är ortdrivningen, där vi bygger tunnlar i berget genom att borra, spränga och forsla bort sten. Sedan förstärker vi med betong, armeringsnät och flera meter långa bultar så att tunnlarna är säkra att jobba i. På det här sättet tar vi oss genom berget och in i malmkropparna. Nästa steg är produktionsborrningen. För att få ut malmen borrar vi långa, uppåtriktade hål. Hålen fylls sedan med sprängmedel som skjuts av varje natt. Efter varje sprängning kommer lastmaskiner som lastar ut järnmalmen som vi sprängt loss och tippar den i ett bergsschakt. Den här processen gör vi igen och igen och igen på olika nivåer och på ett säkert sätt för att tillvarata all järnmalm vi kan. Varje dag forslar vi bort 50 000 ton råmalm. Det är ungefär lika mycket som 30 000 personbilar. Men framförallt bryter vi dagligen nog med järnmalm för att kunna bygga nästan 5 Eiffeltorn. Här börjar järnmalmens resa upp från gruvan och ut. Den går genom tunnlar och bergsschakt, förbi våra kontor, matsalar och verkstäder nere i gruvan. Till en första kross där malmen krossas till knutnävsstora bitar. Sedan går den vidare på transportband, in i skippar, uppåt, uppåt, tills malmen är ute ur gruvan och inne i bergrummet där den lagras, redo för nästa steg. Här sker förädlingen för LKAB i Malmberget. En process där stora bitar krossad järnmalm slutligen blir små kulor, så kallade pellets. Resan till färdig produkt består av de tre stegen: sovring, anrikning och pelletisering. Förädlingen börjar med sovringen. Här sorteras malmen grovt och omgivande berg, så kallat gråberg, avlägsnas. Det görs bland annat med siktar som blir finare och finare längs processen. Malmen krossas sedan till mindre bitar. Det som fortfarande är för stort åker tillbaka och krossas igen. Nästa steg i processen är magnetseparatorn. Eftersom magnetiten är magnetisk kan den skiljas från gråberg med hjälp av en väldigt stark magnet som är placerad i en roterande trumma. I sovringen ökar järnkoncentrationen i malmen från cirka 40% till 62%. I anrikningen fortsätter resan mot en ännu mer koncentrerad järnmalmsprodukt. Första steget i anrikningen är kvarnen. Här tillsätts vatten. Inuti kvarnen tumlas järnmalmen runt och finmals av stora stålkulor. Resultatet blir en slurry. En finkornig flytande blandning av järnmalm och vatten som färdas vidare genom rör till ytterligare magnetseparatorer med magneter i roterande trummor som tillsammans gör att ännu mer gråberg kan avlägsnas så att järnmalmen får högre och högre och högre järnhalt. Sedan pumpas slurryn vidare till en tank och blandas med tillsatsmedel
som förbättrar högtemperaturegenskaperna hos vår produkt. Här börjar själva tillverkningen av pellets. Små runda kulor, perfekt anpassade i form och dimension för att transportera och smälta ner i stålverkens masugnar med så lite energi som möjligt. Tillverkningen sker i världens energismartaste pelletsverk. En vakuumsug suger bort vatten ur slurren. Kvar blir en svart, sandig järnmalmsmassa som går vidare till blandaren. I blandaren adderar vi bindemedel som gör att våra råkulor håller ihop. Nästa steg är själva rullmaskinen. I stora roterande trummor formas den sandiga järnmalmsmassan till kulor. De som är för små åker tillbaka in i rullmaskinen. De som är för stora åker tillbaka in i blandaren, krossas och rullas sedan om. De som har helt rätt dimension transporteras vidare till torkning och bränning. Här fördelas våra pellets på en 90 meter lång maskin, där de först torkas och förvärms. I ugnen värms sedan kulorna upp till hela 1250 grader Celsius. Nog mycket för att järnmalmspartiklar ska smälta samman. Den uppvärmda luften cirkulerar och i vår förädlingsprocess återvinns större delen av den producerade värmen. Våra pellets körs sedan ned snabbt, lastas på ett transportband och åker ut. Efter förädlingsprocessen fylls pellets i silo, redo att lastas på tågvagnar. Det mesta av våra pellets transporteras med tåg till stålverket SSAB i Luleå, där nästa del av resan börjar. Ur berget har vi alltså förädlat det här. Under förädlingen har vi även framställt fines, finkrossad järnmalm med hög järnhalt som våra kunder använder för att tillverka järn i masugnar. Vi bygger nu stegvis upp processer för framtidens produkter. Koldioxidfri järnsvamp baserad på teknik som nyttjar vätgas producerad med fossilfri elkraft. Vi kommer också utvinna apatit, sällsynta jordartsmetaller och andra värdefulla mineral och grundämnen som med ny teknik kan förädlas och användas för att bland annat producera mat, lagra energi och bygga nya hem. Men det börjar alltid här.